In the sea of love, I will swim to you. You are so beautiful, and you are in my heart forever and ever. Korsbröt, vad är korsbröt? It's not from the exact special. Man kan ju take photos. That's lovely. Stella, kan vi ta dem här så länge? Mm. See you later. Okay. Vi väntar här. Ah. Det är ingen socker. Tack så mycket. Nej. Sitt. Så. Vad är det? Nu ska du se. Ta lite bara. Vad är det? Nej, pappa, sluta! Pappa, lägg av! Pappa, stopp! Lägg av! Varsågod. Okej, tack. Från pappa och mig. Oj, tack så jättemycket. Tycker du om den? Jo, men det måste ha varit jättedyr, eller? Jag tänker inte på det. Det är lite uppmuntrande bara för att du var så duktig. Men ärligt, vad kostar den? Men Katja, det spelar ingen roll. Det är ju värd. Det tror jag Jakob också tycker. Gillar du den? Ja, det är klart jag gillar. Åh, det var så lite. Vad roligt att du... Akta ljusen! Oj.
Fortsätt så. Ut, in, in. Upp med hakan lite. Lite. Ut, in. In, ut, in. Bra. Ut, in. Och kom igen. Ut, in. Upp med hakan. Ut med. Bra. Fortsätt så. Jättefint. Ut. Bra. Tryck ifrån. Bra. Jättefint. Lyft bra armar. Tryck ifrån. Bra. Bra. Och så rakt. Bra! Okej! Lektionen är slut. Ni kan komma. Tack för idag. Jättebra jobbat. Over, hold, and change. Three turn, cross over, hold, and change. Cross over. Oh, Stella, du kan inte stå här. What are you doing? Are you right? Sorry. Okay? Okay. All right. Are you okay? Yeah. Okay. Let's do it again. V-turn, cross over, hold, and change. Come on. V-turn, cross over, hold. Hey. Hey, vad gör du? Jag pluggar lite, jag har finska på morgon. Jag springer med dig imorgon. Men du kommer aldrig orka det. Jo, det kommer jag visst. Tror jag inte. Tappar jag bort mig. Vänta lite. Vad? Rör inte. Vad? Nej, men still. Du har en liten mustasch. Nej. Jo. Du har det, seriöst. Kolla själv. Jag ser ingenting. Nej, du, klart du ser. Det här, ser du inte? Där. Det är typ så här stubb. Du vet så här när det växer ut som korta strån. Men sen blir de längre och längre. Och vissa får typ skägg. Det är så här det börjar. Kan tjejerens få det? Jo. Klart. Fast de råkar bort det så det syns inte. Vad? Jag skojar, fattar du väl? Du ser inte konstigt. Nej! Du är så taskig. Det gör jag väl inte. Jag gör det där, då. Hej. Vilket ben? Stå på den här. Skriva böjt? Ja. Så. Armarna så här. Ta i lite mer. Våga liksom hoppa ut. Okej. Okay. Mm.
Ska vi fortsätta springa? Nej, jag orkar inte. Men jag måste fortsätta. Jag vill springa lite till, du får vänta här i så fall. Men jag vill inte vara själv. Men snälla, du får vänta. Katja! Snälla, stanna! Katja! Katja, kom tillbaka! Vem har tagit mitt ägg? Jag har skrivit Katja på det. Jag har inte tagit något ägg. Har du sett det? Tog du det? Men jag skriver Katja på det. Hallå? Har du skrivit Katja på det för att jag skulle äta det? Varför sprang du bara iväg? Åh, jag orkar inte mer! Jag orkar inte mer, jag måste ha ägget, fattar ni det? Jag måste ha ägget nu! Lugna dig, du kan väl koka ett nytt ägg? Det finns inga! Ja, men ta något annat då, smör. Nej! Ja. Jag ska ju Katja bara för att jag vill ha den nu. Varför gör du så här mot mig? Fan, Stella, du är så jävla dum i mig att jag kommer aldrig hjälpa dig igen. Du förstör för mig, Stella, fattar du det? Jag försöker hjälpa dig och du förstör för mig. Förlåt. Ja, då åker jag och köper ägg nu. Tack. Fan, Stella. Hej. Vad gör du? Katja har mycket press på sig nu, både med konståkningen och med skolan, och då kan det bli lite för mycket för henne ibland. Hon är ju på vägen i vuxenlivet nu och då är det mycket känslor. Sluta. Fin. Är den ny? Ja. Du kanske skulle göra något mer av det där. Det finns en organisation som heter Fältbiologerna. Du kanske skulle börja med någon aktivitet där. Nej, jag vill hålla på med konståkning. Ja, självklart. Det kan du också göra. Men jag vill bara... Jag ska sova nu. Så gott då. Han dog 1632 den 6 november under slaget vid Lützen. Och det finns även en dag som är uppkallad efter honom som just är 6 november, Gustav Adolf-dagen. Efter sin död så blev han känd som Gustav Adolf den store. Och det var för att han var en bra fältherre och han var med och la grunden för en ny typ av krigsföring. Är det något du vill dela med dig av, Iga? Stella, vet du vem som blev regent efter Gustav den andra Adolf? Det borde du faktiskt veta. Det var drottning Kristina, den enda kvinnliga regenten som vi har haft, förutom Margareta. Om ni vänder sida så ser ni en bild på drottning Kristina där. Fan vad ful hon är, hon ser ut som en kille. Jaha, varför tycker du det? Hon har spetsig näsa och så ser det ut som att hon har så här lite mustasch. Och så har hon väldigt spetsig haka också.
Och så här, jättespetsig haka faktiskt. Ja, när hon levde så var det flera andra som trodde det också, att hon var en kille. Mm, det kan jag förstå. Ja, tjejer kan ju ha lite mustasch också. Okej, hur gör man det här då? Alltså, det låtsas typ att det här är den du är kär i mun. Och så kysser du tomaten. Okej då. Okej. Sluta skratta! Du skrattar ju också. Vad gör ni? Äter tomater, säger väl? Ja, kan du säga till mamma och pappa att jag går till Elin nu och så stannar jag där och äter också? Okej. Okay. Vad konstig du är. Gå! Hejdå, nu åker vi. Så ses vi imorgon. Hejdå. Inga mer då. Gillar inte du grillchips? Nej. Sen när då? Man kan inte äta chips när man tränar på min nivå. Jag går och slänger dem. Men varför det? Du gillar grillchips. Vad gör du? Jag städar. Hallå Stella, kan inte du ha diskat efter dig när du vill ha dig? Det är inte så kul att stå här mitt i natten och städa efter dig. Åt du chipsen? Va? Nej, det gjorde jag inte. Det var ju du som satt och vräkte i dig chips. Vräker man i sig chips kanske man borde diska efter sig. Eller då tycker du jag ska göra det, eller? Varför har du inte diskat då? För visst är det du som har använt den här? Mm. Mm. Och den här också. Du har använt den här skålen också, va? Mm. Och de här skedarna har du använt.
Svara mig då, varför har du inte diskat dem? Vad stirrar du på? Jag har gått med soporna, det var ju helt fullt. Det har varit jättefint i köket. Jag gjorde frukost till dig. Tack. Jag ska till ishallen nu i alla fall. Ska vi ses sen. Vad gör du? Det är inte bra att äta så här mycket när man tränar konståkning. Fast det är väl bra att äta mycket om man tränar? Inte med konståkning. Inte med konståkning. Du, vad tråkig du har blivit. Jag har kanske mognat. Du, titta inte dit. Men Henrik och Andres spanar in oss. Titta inte då! Kom, vi sluta titta! Spela oberörd! Du behöver inte spela. De är ändå för unga för mig. De är faktiskt äldre än du. Ett år, ja. Hur gamla måste de vara för att du ska bli intresserad då? 35. Seriöst? Anything all right? I just feel really dizzy. I don't know. Wait a second. Hej. Hörrni. Jättefin träning idag. Är ni nervösa? Ja. De som är uttagna till grundtestet är... Isabel. Ja. Ja. Viktor. Oj. Ja. Elin och Ina. Ni kommer få varsitt papper där det står datum. Varför inte jag anmäld? För du klarar inte trehoppet, Stella. Men jag har ju tränat jättemycket. Ja, jag vet, och du är jättebra. Men nästa test, okej? Okay? Ja. Ni kommer få varsitt papper där det står datum och sen så var här en timme innan testet. Okej? Okay? Varsågod. Varsågod. Jättefint och bra. Jättebra. Tack. Upp med hakan. Hur är det? Gärna klart. Let's say like 10 minutes, okay? Can I talk with you? Okay. But what? It's a secret. It's good if you're alone. Why don't you tell me now instead? No one's listening. I can't. Can I come tomorrow before school? Well, actually, my schedule is quite full now. Please? Well,
Yes, I might have some time tomorrow at what? 8? 8. 8. Okay. Okay. Bye. Bye. Kiss your lips. Then move my hips. Oj. Kan du knacka? Vad gör du? Raka bort hår, ser du väl? Va? Du behöver väl inte raka dig? Gå! Stella, sorry, I totally forgot. Look, I have a meeting now. Can you tell me quick? I just want to talk about Katja. Could you take your hand off your mouth? Jag är jättekonstig. Hey, morning. I'll be right there. Sorry, I didn't understand. Can you say it in English? Can we go to your room, please? Excuse me? Can we go to your room, please? No. You have to tell me now. Please take your hand off your mouth. I can't. I have to go. Hey, no. Bye. Gråter du? Ja, det gör jag. Varför är du ledsen? Jag vet inte. Du behöver inte vara ledsen. Du behöver inte vara ledsen. Snälla. Ska du fettsuga dig? Ja. Det ligger en lapp här. Nej, det ska jag inte. Vad har du gjort? Va? Vad har du gjort på läppen? Ja, jag har rakat bort mustaschen. Du har ingen mustasch. Jag skojar bara ju.
Jag skojar ju bara. Snälla. Förlåt. Det är mitt fel. Det gör det. Du ska inte lyssna på mig. Hur är Jakob som tränare? Han är bra, men han är rätt hård. Varför slutade han tävla? Han fick en skada i knät. Och vad undrar du? Bara undrar. Du bara undrar? Bara undrar. Du verkar väldigt intresserad. Nej. Vad är det här? En arm. Varför gömmer du dig? Hörrni, vi måste åka nu. Ja, vi är på väg. Ja, men vi kommer nu. Kan du lyssna på mig? Kolla här. Jag måste titta på mig. Du får inte diskutera. Nej, det har hon visst. Nej, spring bara. Men jag kunde väl inte veta att jag skulle vara träna ikväll. Men alltså, vad är det med dig? Du kan ju träna imorgon. Skulle jag hålla på att ställa mig och tjafsa så här om jag hade ett jätteviktigt möte att förbereda tills imorgon? Jag har också mycket att göra, Katja. Men varför åker vi till just den restaurangen? Jag äter ju inte ens kött. Var ni tänkt att jag skulle äta? Nu är det nog. Lägg ner. Jäklar alltså. Nu åker vi och äter och firar Stellas födelsedag. Punkt slut. Jag hinner inte. Så stänger du dörren efter det. Jag förstår inte att det ska vara så. Ja, men det där tycker inte jag är kul. Jag skojar inte, jag menar det verkligen. Mm. Jag vet att jag är borta hela tiden alldeles för mycket att du tar allting. Du behöver inte påpeka det för mig. Jag skojar inte, jag menar det. Mm. Har det gott? Mm. Smakar det där då? Var det bra? Tur att det gick att göra det där. Ska vi inte åka ut i stugan någon dag snart? Allihopa. Var det inte härligt? Men varför säger du så där nu för? Du vet ju att jag inte kan, Lasse. Snälla. Det var för din skull. Jag tänkte att du skulle behöva det. Tack för omtanken. Ska vi inte ta och skåla för födelsedagsbarnet? Ja? Jo, det är klart vi ska göra. Skål. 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 Skål allihopa. Skål. Grattis på födelsedagen. Vad tror du det blir för efterrätt? Blir det ägglikör med frukt? Lime pie med whiskysås? 95% i choklad. Nej, men det är ju så tråkigt att det inte finns några efterrätter på den här restaurangen. Konjaksflamberade äpplen. Jag måste också på toa. Kan jag sluta komma ut? Jag mötte illa. Jag mötte mig dåligt eller något. Nej, det var det inte.
Stella, hör inte vad jag säger? Du har fel på maten. Varför stoppar du fingrarna i halsen? Det gjorde jag inte alls. Jo. Nej, det gjorde jag inte. Jag går och säger till mamma. Stella. Stella, lyssna på mig. Du får mig inte berätta, hör du? Stella, snälla. Snälla. Du får inte. Jo, jag får inte. Hör vad jag säger? Du får inte säga någonting. Om du berättar för någon om det här så berättar jag för mamma och pappa om dina äckliga dikter att du är kär i Jakob. Alla kommer att få veta det. Har du läst mina dikter? Alla kommer att tro att han är en pedofil. Vet du vad det betyder? Han kommer att hamna i fängelse, vill du det? Ska jag gå och berätta nu eller? Nej, snälla, kan du få inte säga till någon? Vad tror du pappa säger om att du är så snuskig? Vad tror du han tycker? Jag lovar, jag ska inte säga något, men du får inte säga något om mig. Lovar. Bra. Stella, kom. Kom. Vilken tid det tog. Kom, sätt dig här. Så. Nu du. Nu ska du få se. Jag må leva ut i 100 år. Jag ska leva ut i 100 år. Ett fyrfaldigt lever för vår lilla Stella. Hon lever. Hipp, hipp. Hurra, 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 hurra. Ja, fint va? Underbart. Oh. Så. Puff, sa du bara. Varsågod. Visste du inte vad det fanns glassen då? Då anade jag. Ja. Visst är hon bra den här tjejen? Det är min syster. Du måste vara stolt. Hon är söt. She fainted. There you go. You okay? Yes. You seem weak lately. What's wrong? Everything's fine. Everything's fine. You sure? Yes. I don't think everything is fine. I think you have a problem. I don't have a problem. I'm just really tired. It's a virus. It's a thing in school.
Everyone in my class is sick. I haven't heard anything about a virus. Katja don't want to tell you. She want to practice. Yeah. I hope you don't get it. Some people dies. It's in the newspapers. Okay, I don't think that you will die, but you really should see a doctor. And you have to rest. No exercising. But what about the competition? It's important that you get well. If you still feel weak tomorrow, I really think that you should see a doctor. Need a lift? Yeah. No, we can walk home. Bye. Hej då. Nej, mamma funkar absolut inte. Men på kvällen då? Badminton direkt efter jobbet. Aha. Tisdag är ju helt klart. Och jag kan inte på torsdag. Jag vet. Jag måste få det gjort innan helgen. Det kommer bli ett jävla skitväder. Vad gott det är. Mm. Är det något, Katja? Det är säkert. Vad är det i salladen? Avokado, lime, lite olja, koriander, tomat. Är det koriander i? Mm. Ja. Men jag hatar koriander, det förstör all smak. Jag har alltid tyckt om koriander, älskling. Nej, det har jag inte. Nej. Nej, nej, men gör inte så där du. Men jag gillar inte koriander, säger jag. Vad är koriander? Ja, men då behöver du inte äta det bara. Varför hade du i koriander för? Du, jag har ju sagt att jag inte gillar koriander. Ligger det överallt? Ligger det hela salladen? Den är förstörd. Jag får mig att du tyckte om koriander. Jag kan gå och göra en helt ny sallad till dig om det är det. Nej, nej, nej. Nej, alltså. Kanske kan fråga Elisabeth om hon kan samåka med mig på torsdag om jag åker med hennes bil. Jag vill inte sitta här mer. Nej. Jag vill inte sitta här mer, får jag gå? Nej, nej, det får du inte. Vi sitter och äter middag tillsammans. Men varför måste vi äta tillsammans? Därför att vi är en familj som äter tillsammans. Det är enda stunden vi möts. Precis. Jag kanske inte vill möta er. Men Katja, nej. Katja. Jag vill prata med dig. Du, vänta lite. Vad är det med henne? Har det gått? Mm. Ja, bra. Jag gjorde smörgås till dig. Nej, tack. Ska du säga till mamma att du inte får träna? Nej, det ska man inte. Men Jakob sa att du inte får träna. Men sluta, du får inte! Shh. Kan du gå? Jag får väl träna om jag vill. Du kanske också borde träna på detta ställe. Det är precis som mamma säger. Du har ingen disciplin. Det är det som är skillnaden mellan dig och mig. Ja, visst.
hallå, vad gör du här? Du får inte träna. Har du berättat för Jakob om mig? Va? Nej. Nej, det har jag inte. Jag lovar. Men varför är jag avstängd då? Men jag har ju bara sett om viruset. Varför har du på dig min klänning? Ta av dig den. Men jag har inga andra kläder. Ta av dig klänningen, den är min. Nej, den är uppsydd till mig. Du tar ut den. Ta av dig den. Du har berättat för Jakob om mig, eller hur? Nej, jag lovar. Jag har inte det. Jag ska berätta om dig och dina äckliga dikter. Snälla, snälla Katja. Men du har ju berättat om mig. Men jag har inte det, säger jag ju. För sent. Jag har redan berättat. Ta av dig klänningen nu. Nej. Men ta av dig den. Okej, okej. Ta av dig klänningen. Var det alla? Det var vi. Vill ni ha öl? Ja. Jag dricker inte. Stella, var inte så tråkig. Jag är inte tråkig. Ska du ha en eller? Nej. Den får alldeles normal. Bara du har aldrig druckit öl. Det är jättetöntigt. Vill du ha chips då? Nej, tack. Ostbågar? Nej. Gud, det blev jättekonstigt. Nej, gud vad konstigt. Du kan väl inte ens se utan dina glasögon? Stella, vill du ha en läsk? Okej. Mamma undrar vad vi gör. Säg att du dricker öl. Bra idé. Jag vet. Ska vi inte busringa? Okej, men till vem? Ring en kompis mig. Hon är helt sjuk. Men vad ska jag säga då? Säg att om hon inte äter kommer hon hamna i graven. Okej, här. Du kommer hamna i graven om du inte äter. Ring igen. Okej, men vad ska jag säga den här gången? Säg att hon är krax eller något sånt där. Här. Vad
Du luktar kräks, ditt psyko. Blä. Så, en gång till. Och då har jag sagt till Jakob att Katja hade ett virus. Jakob sa att hon skulle vila från träningen, men nu hade inte Katja tränat i alla fall. Så då stängde hon av henne. Men om det där är sant, varför inte Katja berättat det för oss? Jag vet, hon är rädd att vi ska förbjuda henne från träna något, jag vet inte. Nu överhuvudtaget... Stella! Sent du kommer. Jag sa ju det. Du, pappa har pratat med Jakob idag. Varför det? Katja har blivit avstängd. Jakob sa att du hade sagt att hon har något virus. Vad säger Katja? Ja, hon säger ingenting för att hon vill inte prata med oss. Kan du berätta vad det här handlar om? Har du ljugit om något, Stella? Nej, jag ljuger inte. Jag vet att det var du som ringde, Stella. Du måste prata med mamma om allt. Nej, det ska jag inte. Det får inte du heller göra, Stella. Jag tar livet av mig om du berättar. Jag menar, jag sväljer tabletter. Stella, vart ska du? Måste vara toa. Vad har du på hjärtat? Vad gör man ifall man tror att någon inte är? Om den person kräks. Då ska du komma till mig, särskilt om det är någon här på skolan. Och vad gör du då? Då tar jag kontakt med den personen och så ser jag om det stämmer. Känner du någon som du tror har problem med maten? Kanske. Vad med det då? Min kusin, men hon bor i Eskilstuna. Jag tycker att du ska berätta det för dina föräldrar. För det är jätteviktigt att man uppmärksammar ätstörningar i tid, annars kan det bli jätteallvarligt. Vadå då? Ja, man anstränger sig alldeles för mycket och tränar jättehårt och inte äter och så kan det hända att hjärtat inte klarar av mer helt enkelt. Vad händer då? Det händer att man dör. Vänta lite.
Ta den här. Så läser du den hemma i lugn och ro. Så vill jag att du kommer tillbaka hit till mig imorgon och så pratar vi mer. Okej? Okej. Jag är här hela dagen imorgon. Stella. Skolkar du också? Nej. Är du ledsen? Säkert. Vänta. Sista tiden så tycker jag att du har varit lite frånvarande och du har kommit efter lite grann. Känner du igen dig istället? Varför har du sönt spegeln, Stella? Är det någon som har varit elak mot dig? Men kom igen nu. Slog du sönder den med vilje? Men du måste berätta. Alltså det här är inte normalt. Vi kan inte komma till din skola och du bara sitter tyst hela tiden, Stella. Vad är det? Vad är det som händer? Kom igen. Katja, anorexia. Sluta. Vad menar du med det? Hon ljuger, hon tränar fast hon inte får. Hon äter ingenting. Hur vet du det? Jag har sett det. Hon kräks. Vadå, när har du sett det? Hon stoppar fingrarna i halsen. Mamma, vi måste göra någonting. Tänk om hon dör. Nej men, lilla gumman. Jag vill inte att hon ska dö. Har du inte sagt något? Nej, men kom. Vi ska prata lite. Vad är det?
Berätta för oss hur du mår. Bra. Är du säker på det? Jag kan vara säker. Ja, vadå? Jag har inte känt att du har märkt att du har gått ner lite i vikt sista tiden. Jag har haft ett virus, jag har ingen matlust. Nej, det finns inget virus. Sluta där på mig. Vi vet, Katja. Jo, det gör det visst. Katja. Jag måste gå och träna. Vet. Nej, sitt ner. Sätt dig ner. Vi vet att du kräks. Titta inte på Stella, för vi vet det. Vi vet att du kräks. Nej, det gör jag inte. Vet du, älskling, så här är det. Att imorgon så ska du och jag och pappa få tag på en läkare som är väldigt bra på de här sakerna och beställa en tid hos dem. Jag behöver ingen läkare. Jo, du behöver hjälp. Jag mår bra. Du mår inte alls bra och vi behöver hjälp av en läkare. Nej. Jo, så sitt ner gumman. Du kommer inte ur det här, förstår du. För det finns ingen annan utväg än att vi måste få hjälp av en annan utomstående. För pappa och jag kan inte de här sakerna. Vi får inte ringa Det finns en hel avdelning som håller på med de här frågorna på sjukhuset. De är jätteduktiga. Ja. Och då får de titta på dig och prata med dig och säga hur vi ska komma ur det här. Jag förstår att det är jättejobbigt. Men vad vill du? Jag vill att vi ska hjälpa dig bäst. Jag ska äta. Jag ska bli frisk. Jag orkar inte mer. Bra. Tror du att du klarar av det? Ja, det är klart jag gör. Ja, det är klart du gör. Jag har inte gjort det här så länge. Har du inte det? Nej. Jag vill bara att ni ska hjälpa mig. Hur ska vi hjälpa dig? Bara låta mig bli frisk här hemma. Kom igen, snälla. Tror du att vi klarar? Vi kanske kan prova det några dagar då. Och se om du kan få tillbaka aptiten och börja äta och att du känner att du mår bättre och så. För det här är ingenting att leka med, Katja. Det ska du veta. Men det är inte så farligt som du tror, lilla älskling. Åh, herregud. Okej, men vi väntar med läkaren i några dagar så får vi se hur det går. Det kommer gå bra. Vad vill du ha då? Du får välja själv. Kanske fisk? Ja, det kan vi köpa. Någon särskild fisk? Nej, det spelar ingen roll. Okej, är det något annat du är sugen på också? Kanske broccoli? Broccoli? Ja. Visst, det är bra. Det är gott, det tycker jag också. Är det något speciellt du vill ha att dricka? Jag tänker, något saft. Temperatur och sitt rika djurliv är det ett paradis för alla hypersoniker.
För två sal kristallklara vattnet fortsätter man koraller och fiskar i regnbågens alla färger. Vad glor du på? Inget. Kullar och familjer är kanske inte djupet som lockar, utan mer djurlivet som söker sig till reden. Du stirrar upp mina ögon. Varför gjorde du det? Bjud inte om det, Katja. Men jag stirrade inte på henne. Jag bara kollade på henne snabbt. Men det spelar ingen roll. Jag har inte gjort något. Men det spelar ingen roll. Var det något fel? Såg du något fel på armen? Men jag stirrade inte på din arm. Var den tjock eller? Men jag gjorde ingenting ju. Jag har inte gjort något. Jo, det gjorde du. Nej, det gjorde jag inte. Lugna ner dig istället. Men jag har inte gjort något. Jag har inte gjort något. Men jag gjorde ingenting. Vad gör hon nu då? Kräks hon där nu eller? Klart hon inte gör. Vi sitter ju här. Katja, vad gör du? Katja? Katja, berätta för mig vad du gör. Katja? Öppna dörren. Berätta för mig vad du håller på med. Var det? Öppna dörren, Katja! Vad gör du för någonting? Det ser bara ett fängelse här. Vad det ska gå på toaletten utan att du lägger dig i. Du har fan problem med mig. Vad? Alltså, jag tycker att det luktar kräk där inne. Kan inte du komma in och lukta? Sätt dig ner och ta det lugnt. Det hjälper inte att vara på henne så här. Du fattar ju ingenting, alltså. Jag har inte gjort något. Katja är känslig just nu. Bara var försiktig med henne. Jag gjorde inget ju. Sitter här med det tills du har ätit upp. Lugn och ro. En liten bit. Det går inte. Ja, men nu har vi hört det. Om du inte äter så kommer du inte kunna träna mer. Jag ska ändå sluta med konståkning. Nej. Varför då? Du kan ju inte bara sluta med någonting som du har på med så länge. Det är ändå meningslöst. Ja, om man tänker så, då händer inte mycket i livet. Exakt. Men alla timmar som du har lagt ner på träningen, Karin. Katja. Ja. Karin, jag var så hård. Jag är inte hård. Jag säger inte att du är hård, men du har en hård ton. Vill du ha lite müsli istället? Vadå? Jag måste väl få prata som jag vill. Ja, visst. Sitter du och bestämmer över vad jag ska... Du kan ta det lite försiktigt. Jag tar det försiktigt, Lasse. Ja. Jag tycker inte att du har en bättre strategi, om man säger så. Fan! Älskling, ska du försöka ta en liten tugga? Det går inte. Drick mjölk då. Nej, det går inte. En liten bit.
Vi bara titta på dig och så kommer de ge oss lite råd hur vi ska göra. Kommer inte att hjälpa mig. Ja, men vi måste till en läkare. Godnatt. Godnatt. Skrik inte, Stella. Jag vill inte vara längre, jag vill åka hem. Varför gråter du hela tiden? Det var ett vanligt äpple. Jag tar lite banan. Jag gör så här. Jo då. Vet du vad? Vad är det du inte klarar? Jag klarar inte det. Vet du vad? Du måste åtminstone dricka. Därför att du har inte ätit någonting på flera dagar. Katja. Jag klarar inte det. Det är helt meningslöst. Där. Vad är det som är så svårt att äta en sån här? Det är bara att ta en liten tugga här. Jag förstår inte, vad är det du har fått för det? Kan du inte förklara för oss vad det är som tar emot, Katja? Du, kom. Nu dricker du lite grann bara. Kom, snälla Katja. Upp med ansiktet. Jag ska hjälpa dig, lilla gången. Kom. Det är ändå meningslöst. Snälla Katja, drick lite grann. Lite. Lasse, så hämtar du vatten till mig. Tack. Du, nej, det här är bara vanligt, rent vanligt vatten. Så, nu smaka. Hjälp mig dra! Jag kan tänka på någonting annat. Så ja, och så svälj. Svälj vattnet, Katja!
Ulrika! Katja! Katja! Hej. Hej. Have you seen Katja? No. Is she gone? Oh, come on. Have a seat. Tell me, what about Katja? We don't know where she is. Did you check at the ice rink? Everything is my fault. What is your fault? Katja can't eat. She's sick. It's my fault. What do you mean? It's not your fault. It's not your fault, okay? It's gonna be all right, huh? You'll find her, huh? It's okay. Hey. What are you doing? Do your parents actually know you're here? I better call them, okay? Stella? Hey, just stay, okay? Stella?
Katja! Katja! Snälla Katja! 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 Snälla Katja, snälla! Katja! Katja, snälla! Snälla, snälla, snälla Katja. Hej, Lasse. Hej, Karin. Det är Stella, Katjas lilla syster. Hej, kul att träffas. Kom in. Tack. Allt bra? Mm. Ja. Du var hemma en sväng, va? Ja, jag var hemma. Just det. Nej, men ni har varit på en liten resa, va? Jo. Vad var ni? Var i Rom. Ni var i Rom? Mm. Var du också med då, Stella? I Rom? Vad mysigt. Ja, bara jag och Stella. Ja. Ja, det var det. Okej. Okay. Ja, men vi ses senare. Hej. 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 Varsågod. Tack. Hej. Ta den där. Ja. Stella, du kan klä över och lägga kläderna där på fåtöljen. Ja, du fick vårt vykort. Mm. Hade ni kul? Ja, det var bra. Var det varmt? Ja, det är inte så värst. Ja, det var skönt. Titta, jag hittar den. Just det, tack. Vad lyssnar jag på? En låt som jag hittat. Mm. Mm. Får jag höra? Hej. Hej. Får vi prata med er en stund? Går det bra? Ja, visst. Nu? Absolut. Ja. Kommer snart. Hej. Hej.
De fattar ingenting. Mamma gråter ibland. Pappa också. Klarar du testet? Nej. Jag bryr mig inte längre. Jag gjorde det för att jag var kär i Jakob. Men jag är inte kär någon längre. Jag har mognat. Har du? Jag kysste honom. Det gjorde du inte alls. Jo, det gjorde jag. Jag kysste honom. Du är sjuk i huvudet. Han gillade inte så. Jag kan inte vara pedofil. Kanske kan komma någon gång nästa vecka. Hej då.